oftast möjligt spela ut bakfra. Bakfra, för fotboll för mig är följande. Det här kommer vi träna massor på. Offensiv, defensiv, sammanlig. Det kommer vi träna mycket på för att vi har inte så lång tid. Det är februari nu. Hvis jag fick bollen härifrån. Som spiss, jag spelade ofta med ryggen mot målet. Men jag visste, jag kunde, för jag ofta när jag fick bollen så hade jag checkat mot vaxen. Jag hade fullständig kontroll på vad jag hade mina medspelare. Jag kunde möta och så hade jag biffen här, så kunde jag flicka till han och så kunde jag gå vidare här. Och så plötsligt så spelade jag en man. Jag kunde få bollen här, kunde ta mig upp en och så kunde jag snu och slägga han rätt i bakrum. För vingen var på väg igenom. Det visste jag när jag fick bollen på banan. Jag ser fram emot och jobbar samman med det. Hoppas så många som möjligt som är här. Jag vet inte vilka som är klara och inte klara. Det kan jag inte svara på. Men jag tror att Mysen 2013 kommer få ett väldigt gott fotbollslag.